Nå, äntligen! Hur ska du ha hittat så här tidigt på morgonen? Vissa behöver minst sova 9 timmar för att må bra. Jag bryr mig faktiskt inte om du får en skönhetssömn. Amira håller på att bli utvisad. Om inte heller du fattar att det är fel, så ska vi få dem att fatta det. Jaha. Rök upp dig nu. Hur länge har du varit här? Strunt i det nu. Och börja skriva arga saker på den här plakaten. Vi ska få hela skolan att demonstrera. Alice, ta den här och skicka meddelandet till alla i skolan. Alla i skolan? Ja, alla i skolan. Det är så hemskt. Vadå? Amira i Ingrids och Stellas klass har bott här i 2 år. Och nu ska hon utvisas till Afghanistan. Synd. Och Klara av alla ordnar en demonstration. Jag vet inte vad som har hänt med henne. Jag trodde inte hon brydde sig om någon annan än sig själv. Ska vi gå? Fast jo. Värst så du är eftertraktad. Vem är det? Albin eller Jeppe? Båda. Vem väljer du? Jag har redan valt. Vänt lite, jag glömde en sak. Nej, WC-pappret är slut. Kan någon slänga hit lite? Hallå? Visst var det du som tog den där bilden av Amanda och Albin? Nej. Jag vet att du ljuger. Det var inte, det var min bror. Din bror? Ja, alltså han lagade det skvallakonto för han vill alltid bråka med mig och mina kompisar. Och sen så stal han min telefon och hittade den där bilden där. Men varför lite dåligt att tro att det var Ellen? Brorsan blev så rädd att Albin skulle få veta att det var han. Så han hotade att berätta för mina föräldrar att jag hade den där festen utan lov. Så jag kom på det där med Ellen. En så hemsk bror som du har. Hej. Vill du berätta vad ska jag? Vänta Amanda. Så Jeppe ringde igår och han bad om ursäkt för att han körde över oss in i projektet. Vi har avbokat biljetten och vi har fått alla pengar tillbaka. Så Agnes åker i alla fall? Nej, ingen åker. Amiras familj behöver all hjälp de kan få. Så det är därför vi skänker alla pengar till dem. Det är helt okej för Bella också. Agnes har pratat med Kalinda och hon sa att det är självklart att vi ska hjälpa Amira och hennes familj. Vi började dem på våren igen. Jeppe har också pratat med sina vänner i Indien. Och de har bestämt att de ska hjälpa Kalinda och slutföra sitt projekt. Bra Jeppe. Alla som deltar i demonstrationen samlas i trappan nu. Kommer du? Jag vet inte. Va? Varför inte? Bryr du dig inte om Amira? Alltså, förlåt för det som jag sa. Jag vet inte vad det går igenom för krisen. Alltså Stella, hur kan du vara så perfekt?
Du gör aldrig några fel, det är bara jag som är en dålig människa. Va? Varför säger du så? De duktiga flickorna, de bara jobbar och jobbar och jobbar och tror att någon gång ska säga tack. Men det enda det leder till att alla bara tar dem för givet. Men den Jofa och Amira, det var helt fantastiskt. Ingen annan ska klara det. Och jag vill ha tillbaka mitt samvete. Men klart du har det kvar. Livet är för kort för att bra kommer vänner. Man ska leva varenda dag som det är den sista. Och den sista dagen så ska vi väl ändå vara vänner. Stella, vi borde fara nu. Okej, okay. Jag och Sara får färdigt till Amira. Och så väntar vi på er där. Okej, okay. Vi ses. Tack. Hejdå. Ja. Eller vänta. Jag vet att du inte hade någonting med den där bilden att göra. Jag fattar inte att jag var så dum att jag trodde att du kunde göra någonting sådant. Jag önskar att jag bara kunde vrida tillbaka tiden och ändra på allting som kom emellan oss. Jag gjorde slut med Eppe. Jag kan inte leva med en pojke som kom emellan vår vänskap och förstörde den. Fast är vår vänskap förstörd? Får jag en ny chans? Jag vet att jag var en idiot. Jag lovar att alltid tro på dig i fortsättningen. Om du lovar. Naomi, här behöver du. Men du vet Ellen också. De kommer aldrig prata med mig mer. Hej. Hej. Ska vi gå tillsammans? Okej. Det funkar inte. Vad funkar inte? Kyrkoasylen. Det hjälper inte mer. Det är polisen. Förlåt. Jag kommer aldrig att glömma er. Hur går det med Tilde? Nå, bra. Hon är en bra vän. Jaha. Ibland gör vi läxor tillsammans. Och vadå? Läxor och... Vad är det du vill veta? Älskar du henne? Va? Alltså varför bryr du dig ens? Du tar ju den första bästa som frågar dig. Varför bryr du dig vem jag gillar? Nå, så förlåt, men allt är det fin bara inse att du är den bästa.
Äsch, jag hoppade det ska vara ringen, men vill du vara med igen? Har du bestämt dig? Om du vill ha mig? Såklart, din dumstrut. Such a heartbeat pounding.